Micke är igen, spelläggare på andningsprungen för värmlänningens system. Tänkte ge mina tankar till dagens V75 på Örebro. Jag sa helt enkelt fel i förra veckans video. Det är nästa helg som jag inte kommer kunna producera någonting. Men idag kör vi givetvis. Och vi ska väl börja i V75-1. Då är det 2040 meter volt bronsdivisionen. Favorit är... Nu ska vi se, det är 10 Cablane. Det kan väl ändå vara okej. Det är fortsatt bra stallform där hos Nurmos. Cablane tog bra in i det här loppet dessutom. Gjorde helt okej senast tycker jag som tvåa från ett svårt läge. Och jag tycker det ser ut som en vettig chans då, motståndet är lite enklare än förra gången. Men det är ändå några bra emot. Andra handen, 11 Strong Pepper, är riktigt bra. Det är en klasshäst. Den var ju med i norska derbyt. Kommer dessutom med från seger och Strong Pepper duger normalt bra i det här gänget. Sen är det 1 The Bold Eagle och 12 Van Gogh ZS. 1 The Bold Eagle kommer också från seger. Avgjorde lätt då från andra ytter. Men det är klart det är mycket, mycket tuffare emot den här gången. Men läget gör ju att han kommer få ett bra lopp dock. Tycker jag nog att han är överspelad. 16% är i högsta laget. 12 Van Gogh ZS vann också senast. Och stallet verkar ju rejält på gång. Berg vann väl 3 lopp här på V64 på torsdagen om jag minns rätt. Höll ju knappt undan senast från en smygkörd Pajette som också startade det här loppet. Det tre galopper på de 5 senaste här, det gillar vi inte riktigt. Duger bra i loppet, men jag tycker att förutsättningen är inte helt klockrena här, faktiskt. Dock tycker jag att spelprocenten är okej i alla fall. Sen om vi ska ha en skräll, ja men då ska vi nämna dels 2 på 1 DE då, som jag nyss sa. Som vi försökte utmana för en gång senast då från ryggledaren. Orkar inte riktigt förbi. Men jag tycker ändå att Payet är underspelad sett till den prestationen. För det kommer få ett liknande lopp den här gången också nämligen. Jag tycker att 6 Cargo Door också är för lite spelad. Det är bra läge med springspår här. Dock 2 galopper på de 5 senaste. Och fick inte riktigt fritt från ryggledaren senast. Men hade också svårt att följa så det kanske inte spelar så stor roll. Är också rätt så kvick ut. Jag är inne på att Cargo Door har en bra chans att komma till ledningen för att sedan släppa till någon av de mer betrodda, den som är först framme helt enkelt av 10, 11 och 12 egentligen, och så får man försöka vinna ifrån ryggledaren och det kan absolut gå. Det är väl de som sticker ut som potentiella skrällar, annars så någon av 10, 11 eller 12 borde egentligen ta hem det här tycker jag. V75-2, då är det 16,9 meter auto och ett ungdomslopp, diamantstået. Här blir det ju klurigare. Klar favorit dock i 7 Kantens Rose. Det är en bettig favorit. Kom ju med Tiraka, vunnit 4-5 senaste och även det här är en berghäst och stallfrån då förstås. Har du ju lätt i döden senast, även om det var lite enklare då. Tidig här om inte spåret ställer till det. En strykning eller till och med 2 strykningar invändigt skulle ju vara fantastiskt bra. Då tror jag det till och med att det är en spik. Jag är inte riktigt nog konfident för att spika ifrån det här läget med de här förutsättningarna. Andra handaren. Det är 2 Mission Beach. Ska givetvis också räknas tidigt. Kommer från seger, öppnas snabbt. Spårade enkelt runt om senast. Jag tycker att Mission Beach har en vettig chans att göra om den prestationen här faktiskt. Så 16% känns väl nästan lite i underkant faktiskt. En del spel också på 5 Loes. Spår 5 på den här distansen är ju jättebra naturligtvis. Mötte betydligt hårdare gäng senast och är faktiskt inte så långsam ut heller. Min känsla är att Loes ska duga bra mot det motståndet och dessutom en av de mer kompetenta kuskarna. Men ska väl ses som just tredjehandare i loppet också. Sen är det bara skrällar. Det här är ju ett av de mer öppna loppen så det kan ju hända något här. Jag tycker vi ska varna för 3 Pastorns Lady som också är snabb ut. Hade hopplösa förutsättningar känns mot bättre motstånd. Jag tycker det ser mycket, mycket lämpligare ut den här gången och det finns
på kartan att man kommer till ledningen, men ryggledaren är väl mer troligt. Så jag tror då förstås, men det kan absolut lösa sig därifrån. 8 Bianca Sisa. Hade två raka inför senast, då blev det galopp den gången. Den här gången så jag var barfota runt om för första gången. Och gick faktiskt senast bra. Även om läget var till, även det var galopp, så gick bra sen till slut. Tycker det ändå var, hade varit tre annars. Och tycker att det var en vettig prestation, den borde duga långt här också. Och sen kanske 11 Make More Cider. Jag tror att Johan Untersteiner stall är lite smått på gång i alla fall. Satt ju i ryggledaren senast, men hade ju dock inget när chansen väl kom. Tycker egentligen skulle vara tvåa som sämst den gången. Är dock bättre med det loppet i kroppen. Det var första efter uppehåll. Så helt avsågad är hon inte. Det är väl de jag vill lyfta fram i första hand. Men det behöver inte vara fel att ta alla i det här loppet. V75-3 då är det 2040 meter volt och diamantstoet. Nu ska vi se här. Vem som är favorit till slut. Det är 8 Quarcia. Jag undrar, ja. Och hon blir nog favorit till slut ändå. Är ju helt klart en av de bättre hästarna i fältet. Givetvis gjorde ett bra lopp senast. Mötte bara stonen den gången och hon ska räknas tidigt. Det finns en liten risk att kusken kör bort hästen om man inte är nog offensiv. Men Quarcia är ju helt klart en het segerkandidat. Andra 12 Dixie Brick. Kommer från seger, presterar på topp direkt senast, vann en säkert ännu bättre med det loppet i kroppen och jag tycker att Ixibix ska räknas relativt tidigt faktiskt. Bästa hästarna står längst bak och de är också rätt så givna tycker jag. Då är det först 15 TCDT. Det var galopp senast men var faktiskt positiv tvåa i starten före det bakom Konrads Rödluva. Det behöver lösa sig lite på vägen då. Är väl kanske inte den som ska göra mest jobb själv utan ska gå en speed. Så att rätt ryggar men kapacitetsmässigt helt klart en av de bättre i fältet. Detsamma gäller för 14 Activated som kanske till och med är den bästa. Men väldigt ojämn. Jag tycker det är mycket enklare den här gången än vad hon har mött tidigare. Och fungerar hon fullt ut så tror jag att hon bara vinner det här. Men ja, det är väl inte mer än 50-50 på det. Om vi ska ha någon skräll, ja, vi kan väl säga att de på start tror jag får oändligt svårt att göra sig gällande här. Men på mellanvolten så finns det någon som kan ställa till det. Och då är det 9 Valiance, ska jag säga. Jag tycker att stallet Untersteiner känns på gång. Var väl kanske inte mer än okej senast, men det är mycket enklare emot den här gången och har en bra spurt. Och procenten är också tilltalande. Om man ska ha en till rolig 10 Beluga West tycker jag var väldigt positiv tvåa senast bakom Wild Love och är säkert ännu bättre med det loppet i kroppen. Och den ska vi alltså varna för. Det är väl de i första hand som sticker ut på skrällfronten. Någonting sånt, men känslan är även här att någon av de betrodda, jag tror inte att alla kommer bort, det blir svårt det. V75 4, då är det 69 meter out och ett klass 2-försök. Favorit är, nu ska vi se, 6 Prime Lini. Jag tycker ändå att det är en okej favorit i alla fall, speciellt med strykningen. Nu är det i toppspår med spår 5. Det står perfekt inne på pengar. Det var enkel ledning sen att man blev avslagen då. Är säkert ännu bättre med det loppet i kroppen. Och det är ju inte startat på några veckor då. Det är distansdebut. Det är väl ett litet frågetecken. Men det här ska vara en bra chans. Och skulle Prime Mini komma till ledningen då tror jag ingen slår honom. Men det är stor risk att det är upptaget där. Andra handlaren 5 Alesso. Galopperade senast när var ju slagen då också. Var ju väldigt bra spetsat ut näst senast. Öppnade väldigt snabbt då. Och felfri avgång här så räknas Alesso också tidigt. Men han är inte
inte den hetaste i loppet. Jag tycker det klart mest intressanta är 4 Cash Cowboy. Och den kommer då rusa på sträcket här. Det finns en chans att den blir andrahandlad till och med. Den är snabb ut. Var bra via spåren senast. Har 3 av 3 i spets. Är klar favorit på några positionen dessutom. Och det finns på kartan att Cash Cowboy leder det runt om faktiskt. Och då är ju 10,5% alldeles för lite. Den är given. Sen är det lite spel på 2 Global Attention. Jag är mer tveksam. Jag tror strykningen till spår 1 är inte en fördel. Kommer visserligen få seger. Men har en hel del galopper. Kanske inte på de 5 senaste. Men rent historiskt så är det här inte en enkel häst. Senaste segern var ju enkelt. Men det var lite enklare gäng också. Och jag är tveksam till att man gör sig gällande här. Eller att man hamnar speciellt bra på det. Om vi ska ha en skräll här. Det kan ju bli tokigt kört. Och då är det några vi ska lyfta fram. Jag tycker att 3 Livio Boy är intressant. Vann ju senast. Var enkel spets och slut. Då, även om tempot var ganska lågt. En bra bit i loppet. Mötte dock lite bättre hästar den gången. Sen vet jag inte om kusken vinner så det är jätteofta på just V75. Men hästen gjorde det klart vettigt senast i alla fall. Det måste jag säga. Jag tycker att 7 Stepping Money Boy också är intressant. Höll väl okej i döden senast. Men är väldigt gynnad av den här invändiga strykningen då. Har klart en bättre chans än spelprocenten. 10 CMT Queen Bee. Tycker jag också ska räknas. Det är första jänkarvaran och första barfota. Stor som möter Wallacher. Det är väl inga hängstar med. Nej, Wallacher är väl lite mer ensam stor här. Det är ju förstås ett minus, men jag tycker de ändringarna är väldigt intressanta. Gick bra i spåren senast, även om det är tuffare emot den här gången. Så att, jag tycker den är rolig åtminstone. Detsamma gäller väl egentligen för 11 Opulent Tile, som är kanske ändå är lite överspelad. De verkar ju sjunka. Opulent Tile var slagen kort före mål senast, mötte bättre hästar då, hade 2 raka inför det. Det är ju tufft att komma till härifrån, men kommer han till så lär han gå bra till slut och fälla många. Någonting sånt. Tror man att Prime Line får ledningen, då tycker jag man ska spika. Annars är det 4 Cash Cowboy som är det absolut hetaste i loppet. V75, 569 meter auto och silverdivisionen. Favorit i 10 Seismic Wave och det är givetvis rätt favorit. Avgjorde ju lätt ifrån ledningen senast. Det är tuffare utgångslägen här gången. Bakspår på Örebro är inte jättebra. Men Seismic Wave är ju alldeles för bra för den här klassen. Och det här är ju en guldhäst utan tvekan. Och det är klart att Seismic Wave var en bra chans att runda ett ganska beskedligt fält ändå. Speciellt med tanke på hur jag tror att det blir kört. Andrahandaren är också rätt. 4 Chapoy. Har ju ett bra spår. Är snabb ut. Lär ta ledningen här. Jag kan inte tänka mig något annat. Men kommer nog att utmanas en bit i alla fall. Jag tycker att Chapoy skulle ha hållit undan senast egentligen för att få godkänt. Men är ju helt klart värst emot favoriten. Om vi ska ha någon skräll här. Det blir svårt. Någon av de betrodda borde ta det här. Antingen får Chapoy en billig ledning och då rinner han undan. Eller så blir det en tuff öppning, vilket jag tror. Och då vinner Seismic Wave. Men om vi ändå ska försöka hitta något. Ja, men då tycker jag då kan vi lika gärna lyxa till det. 11 Dragster vann ju senast. Läget är ju vad det är förstås. Men det var liknande motstånd senast och vann bekvämt då. Tyckte Dragster såg väldigt bra ut faktiskt. Jag tycker också att 12 Maze Runner i så fall är värd en varning. Nu är det barfota igen, det är ett plus. Läget är ju även här precis vad det är, hopplöst. Men vann ju faktiskt på, jag tror det var Eskilstuna i juli. Med ungefär de här förutsättningarna och procenten är ju löjligt låg. Någonting sånt, men utgångsbudet är att 10 Seismic Wave löser det här ändå. V75-6 står det 3100 meter auto och klass 1.
Favorit omgångens största och det kommer så att förbli S6 Västerbo Pokerface, och det är ju ingenting att säga om att den ska vara favorit. Den här kommer sjunka på sträcken. Jag tror det kommer bli bra spelvärde i den här faktiskt. Vann ju senast, plockade enkelt ner Melby Granat i dödens då. Den gjorde ett bra lopp senast jag såg den. Hade ju ett sämre läge då än den här gången. Det är väldigt bra chans att man blir släppt till ledningen och då är loppet över. Jag tror vi kan komma neråt. Jag tror vi kommer under 65% och jag är inne på att spika väst på Pokerface. Jag tror att utvecklingskurvan pekar rakt upp för den här. Sen är det ju ospelat på resten, då är det ju skräll. Då ska vi, då får man gå ganska brett. För mellan dem bakom på Pokerface så skiljer det inte så himla mycket. Ett Frozen Queen. Gjorde jobbet i döden senast, blev bara avslag om smygkör då. Tycker inte att Frozen Queen är utan chans här. Trots att det är rätt stor, får en bra resa på innerspår. Jag tycker att två Golden Guard är lite intressant. Fyra år slås ett minus, men det här var ju nära att kolla in till derbyt. Hamnade fel på det senast. Men avslutade ändå vettigt, så kunnandet finns. Tre Accolade tyckte jag gjorde ett bra lopp i döden senast. Visade bra styrka då. Fyra Estelle Nordic är väl kanske den mest intressanta ändå. Som avslutade bra senast, även om hon aldrig var segerfarlig. Men de mötte mycket bättre motstånd den gången kontra det här, med undantag för favoriten. Den spelprocenten som hon har nu måste vara fel. Och vi ska även lyfta fram 11 Upper Face, även om jag tror att det blir tufft. Vann ju senast, men jag tycker inte att stilen var riktigt klockren, speciellt inte på upploppet. Men prestationen var stark. 12 Algot Sonett är också med i matchen. Gick väl okej i döden senast och har väldigt bra kapacitet. Men riskerar att göra väldigt mycket jobb själv, till och med för mycket då. Och sen så blir det väl miljondraget då. Det är ju 5 Mr. Rapid. Han vinner inte så himla ofta, men han har smugit invändigt 2 gånger och haft sparat. Och han är inte alls oäven på de här distanserna faktiskt. Jag kan tänka mig att det borde vara ett bra platsspel, kan jag säga. Den kommer ge hyggligt. Men utgångsbudet är att Örjan löser det här, får ledningen, och då kan de andra hitta på något annat, tror jag. Avslutningen då, V75-7, då är det 2100 meter auto och gulddivisionen. Favorit är... Det är 3 Heart of Steel, visst är det så? Ja, även. Det tycker jag är rätt favorit också. Det är ju snabb ut, fick dra tåget till tredje senast, men kunde inte stå emot dem som kom bakifrån då. Höll ändå bra tycker jag. Jag tror det är bra chans att komma till ledningen här. Jag är ganska övertygad om att man får ledningen gratis ifrån Dear Friend. Och blir det inte press så tror jag att det är en billig spets och slut. Det finns dock på kartan att Disco Volante laddar iväg. Och även om han inte tar sig förbi kanske han blir het i dödens. Och då öppnar det upploppet. Andra handlar 9 Sarenfas. Jag är lite brydd på den här hästen. Fröttnade i döden senast. Har fortfarande inte vunnit i Sverige. Men det borde vara en tillvalighet för hästen. Är inte dålig, absolut inte. Vettig startrygg här också. Om man ryggar Dear Friend, då kommer man sitta bra på det. Det är väl kanske den som profiterar mest på om det skulle bli tokigt kört här. Sen är det lite spel på 10 Milligan School också. Var ju chanslös på alla ledningen senast. Jag trodde faktiskt han skulle kunna öppna bättre än vad han gjorde. Och sen var det omöjligt att ta någonting i en snabb avslutning. Milligan kan gå bakifrån också, även om det inte är favoritsättet att löpa på. Är ju också en av dem som kan få loppet om det blir tokigt kört. Och sen är det 7 Disco Volante då. Som är lite betrodd också. Kan öppna snabbt, men den här är inte att lita på. Det kan absolut bli galopp. Fick ge sig spets senast. Det var väl From the Mind tror jag som plockade ner. Och den vann ju så sent som i lördags. Så ingen skam över Disco för det. Jag tycker det är stor risk att det blir en het dödens för Disco Volante här. Även om det blir felfri avgång. Och ja. Då är det tusan ja om man står hela vägen. Sen har faktiskt även 2 Dear Friend krupit upp över 10%. Det kan jag inte tro är rätt. Öppnar väl bra, får ledningen. Tog ju inget i avslutningen senast loppet.
Visst, det kan lösa sig för ryggledaren, men känslan är att det inte gör det, och 10% är jag inte jättesugen på att betala för på Dear Friend. Om vi ska ha någon skräll i avslutningen, jag tror väl ändå inte det. Det är möjligt, det finns två möjliga. Dels fyra Romanesk, satt ju fast senast och har en vass spurt och kan få ett bra lopp härifrån. Men är ju inte tidig på något vis. Sen är det även Global Welcome, en väldigt bra häst. Vinner väldigt mycket lopp. Men höll ju mest bara farten senast, och då ska man ha riktigt, då är man inne på nästan ha hela fältet när vi kommer så långt som att Global Welcome är att sträcka. Vi får väl ändå nämna 12 miljoner dollar Rime också, även om jag är trött på att betala för den hösten och jag har ingen lust att göra den här gången heller. Någonting sånt tänker jag mig, och gillar ni mina idéer så kan ni rygga mig på andelskuggen.se. Ha det bra, så hörs vi om 2 veckor, alltså inte nästa lördag. Hej då!